Då kör vi första 10 med kontra 3 som i Europa gick under namnet Super Protector Alien Rebels, i USA mer känt som Contra 3 Alien Wars, och det här som då är Super Famicom utgåvan går under namnet Contra Spirit, så att varför döpa något till samma namn i tre olika länder, tre olika delar i världen, jag vet inte, men vi kör på. Jag spelade ju i förra avsnittet, så spelade jag lite Neo Contra till PlayStation 2. Så nu går vi tillbaka i tiden en hel del här till 92. Och nu ska vi se vad vi har för inställningar. Tre liv. Ja, då kanske vi får se mig börja om för mycket. Vi kör 7 liv. Jag har spelat det här lite grann, men det är, jag vet inte om det är mitt fel eller spelets fel, så jag brukar uppleva det som jävligt svårt. Så vi får se hur långt jag tar mig. Jag kan alltid skylla på att tiden för klippet är ute när jag dör någon gång olyckligt. För att det är en sak, det är alltid en jävla liten, exakt så där dör jag väldigt ofta. Där fick ni ett bra exempel direkt, jag kunde demonstrera det. Låt oss säga att det var medvetet. Det är alltid någon jävla kula som jag stryker med av. Eller en jävla hitbox från... kolla! Okej. De här 7 liven kanske inte har så mycket till nytta heller, känner jag nu. Mm. Välkommen till den här värdelösa testrundan. Varför hoppar jag ner på dig för? Det känns så jävligt onödigt när jag bara hade den där jäken att skjuta. Åh, suck. Det är ett jävligt fartfyllt spel där. Det går inte att säga någonting annat än det. Och det kanske, jag menar, förutom vissa lite slowdowns och sånt, så ska väl här spelas 2 stycken. Även fast jag... fan! Även fast jag inte brukar tycka att det är enklare att spela 2 stycken i Contra. För det gäller liksom att kunna hålla ihop på ett bra sätt där. Och det kan vara jävligt utmanande i sig. Det är i alla fall definitivt ett måste-spel för alla som någon variant i något Super Nintendo eller Super Famicom. Även om jag suger på det, så är det inte ospelbart på något sätt. Ja, just. Minns helt fel, så kommer vi snart till en del som jag verkligen avskyr som någon slags galet, jag skulle vilja säga vulkanutbrott, men det har väl mer någonting att göra med att det där flygplanet precis har nukat det här stället, och nu har det bestämt sig för att på något sätt fungera lite oregel fan bundet. Okej, skicka inte tillbaks mig så jävla långt nu. Nej. Det är en ganska snäll checkpoint faktiskt. Jag tror att man... jag vet inte om man har... jag upplever att man har oändligt med continuous series, att det bara går att nöta igenom. Men jag svär inte på det. Men jag har nog aldrig stött på att jag har haft slut på continuous. Men det kanske är för att jag har... varför använder jag den där för? Det där var
power-up man har, eller vad man ska säga, liksom så här specialvapen man har. Så, då försvann den magiskt. Nu kommer århundradets snyggaste boss. Det här har jag alltid gillat med. Jag vet inte, eftersom jag inte spelar så mycket kontra till första NES, så jag får en känsla att det var mer kanske militärinriktat där, men det här Alien Wars. Vänta, vad fan, det där ska jag inte bli träffad av. As. Ja, visst, vad sån då. Det där lilla jävla skottet som man ser i den här uppenbart röda sårbara delen som vårt kära lilla monster har nere. Vad fan då? Ah, okej. Skjuter ut små skott så där, och det är oftast de jag dör utav, för att jag inte tänker på dem, och så jag har en tendens att bara sådär att, men vad fan? Skjut. Ah. Så. Ja, 5 liv senare, eller ja. Kanske lite fler liv än så totalt, men för den här gången så. Och nu kommer en annan sak som tar ett tag att vänja sig vid i kontra, och det är när de ändrar perspektivet. Och det här kan jag väl inte säga är min favorit direkt i det. Och det här är också så här, om ni blir illamående här utav hur det snurrar så, så kan ni i alla fall trösta er med att det blir jag också. Det är alltså så att på en modern konsol så skulle det här såklart skötas utav att man styr gubben med ena spaken, skjuter med andra spaken. Men så lätt ska vi inte ha det här med tanke på brist på spakar. Så här roterar jag alltså gubben med höger och vänster trigger, får vi kalla det här, bumper, någonting. Och sen så går jag framåt då så med D-paden som vanligt. Men ja. Så jag måste egentligen tänka på att rotera den till rätt ställe, och om man skulle tycka att den här delen av banan är jobbig med det, så helvete. Så kan jag säga att bossen på den här banan är magiskt jävla värdelös. Annars är det mest då. Okej. Det var inte bara slowdance när man spelade. Man spelar två player, även en player. Jag kommer inte riktigt ihåg, vad fan kan inte. Nej. Ja, faktiskt. Dit ner. Så, okej. Okay. Och bossen är liksom, kräver ganska mycket precision, och nu kanske det finns, inte vet jag, någon får döma mig när de ser det, men vad fan, gick inte jag tillräckligt snabbt där för? Kom igen. Ja, nu kanske bossen kommer här. Så han börjar liksom. Först ska jag då uppenbarligen ha sönder de här hans, vad kallar vi det? Sidogrejer. Jag vet inte vad officiella namnet för en aliens sidogrejer är. Jag vet inte fan vad det ser ut som. En slags jävla ögon. Ögon? Ögon med taggar på.
Och när man väl har gjort det, som jag tror väl att jag har gjort nu, då... Nej, fan också. Då kommer han börja spinna som en jävla galning så där. Och sen så kommer han att... göra sådär så att han droppar mot den. Och då gäller det liksom att bara tajma så att man på något jävla vänster ligger rätt till på hans öga i mitten som jag ska skjuta. Och som sagt, genom att eftersom jag roterar gubben med bumpersna så så är det inte alltid att man prickar in det, helt enkelt. Så jag tycker jag får in liksom bara någon träff varje gång. Och det kan vara minst sagt frustrerande. Men mist, där gick det väl helt okej. Men det finns säkert som sagt en bättre teknik. Så någon sitter säkert och kollar på det här och tycker att fan, är det för jävla skämt? Men det är så jag har gjort det. Och så har jag klarat det några gånger. Men det här är i alla fall då Contra 3 till Super Nintendo, eller närmare bestämt Contra Spirits till Super Famicom. Återigen, precis som det finns många anledningar till att jag har köpt Famicom-versionen utav, det är för att det ofta är svindyrt till Super Nintendo, medans helt överkomligt pris till Famicom, till Super Famicom. Och med tanke på hur lite text och så det är i den här, och det lilla som är, kan man ju kolla upp i någon guide om man känner för det. Så är det ingen större idé att skaffa den amerikanska eller europeiska versionen, utan bara köp på den japanska. Lev livet lite billigare. Men tack så mycket för den här gången, så jobbar vi vidare med